Jag ska bara säga, jag känner mig oerhört jävla levande idag. Om det beror på att ni är så oerhört jävla karismatiska. Eller om det är för att jag spelar ett band utan kärringar. Det kan jag inte riktigt svara på. Men här kommer en låt som heter Alive. Yeah.
en jävla rubbning i krafterna här ikväll. Och ska bara adressera det här för er. Kåre Dansk! Ja, det är många som blir chockade. Så jävla